Sista ronden för dig också. Kvartvändning mot höger. Kvartvändning mot höger med ryggen mot domaren. Stycken steg tillbaka till land under publikens stora jubel. Vi kan stå och hålla oss där en stund till och skina en stund till. Domarna behöver räkna ihop sig. Då var domarna klara. Tackar så mycket tjejer. Tack. Goda jobb! Tack så mycket tjejer! Då tar vi oss vidare till nästa klass.